I onsdag stod den folkkäre skådespelaren, tidigare Nationalteatern, artisten, Hans Mosesson. Under fredagen nådde nyheten ut till allmänheten. 79-åringen som kanske mest förknippas med sin roll som ICA-Stig i reklamfilmerna avled på sjukhus efter en kort tids sjukdom. Det är förkrossande att ha förlorat en så kärleksfull och varm livskamrat och pappa. Vi är så tacksamma över allt vi har haft tillsammans, och att vi fick vara vid Hasses sida under de sista dagarna, skriver familjen i ett uttalande till Dagens Nyheter. Mosesson hade under de senaste åren börjat fundera en del på döden. Särskilt då flera av hans gamla kompisar försvann en efter en. Jag har tidigare tagit det med ro, men nu verkar det som att döden nafsar en i hälarna när man ser att det är för många i min generation och jämnåriga som trillar av, det stör mig lite grann. De borde ha blivit äldre, som Lars Norén här senast. Det gör att man ägnar sig åt tankar man inte haft tidigare. Då får man anledning att fundera lite på sin egen hädanfärd och att det inte är så jävla långt kvar och det bekymrar mig, sa han i en intervju med Aftonbladet 2021. Det finns så mycket man vill göra och som man tog för givet att man kommer att göra. Nu kanske det inte blir så. Det är inte så väldigt lustfyllt, fortsatte han. I en Expressen-intervju från i somras fick han frågan om hur han mådde. Då berättade han att han hade några krämpor, i bland annat knän och fötter. I övrigt sa han att han mådde bra. Han rökte under många år, men slutade då producenterna för ICA-reklamerna tyckte det var jobbigt att han hela tiden behövde pausa inspelningarna för att gå ut och röka. Då bestämde han sig för att sluta. Mosesson hade sjukdomen KOL under de sista åren i livet. Men det är fortfarande inte allmänt känt varför han dog. Han nämnde för Expressen att han fortfarande kände av en oro för sin hälsa, och tanken att hans 16 år yngre fru Carola skulle tvingas ta hand om honom om han blev dödligt sjuk. Det ligger ju i farans riktning, som Leif GW brukar säga. Risken är inte överhängande, men ju helt reell på pappret. Vi får hoppas att hon slipper det, och att det går fort när den dagen kommer, sa han. Tillsammans med henne fick han tre söner, Måns, 39, Jonas, 37, och Fabian, 33. De träffades på ett minst sagt romantiskt sätt 1982. Tre år senare gifte de sig. Det var på en kabaré i Nordstan. Jag gick runt utanför teatersalongen. Det fanns en kiosk där det stod en snygg tjej och jobbade. Jag brukade värma upp genom att jogga i korridoren och så småningom vågade jag prata med skönheten. På den vägen är det, har Hans berättat för sajten Hänt. En av hans stora sorger i livet var att han aldrig fick bli farfar. Han längtade efter barnbarn, men ingen av hans söner har skaffat några barn. Nej, jag beklagar det. Jag har väl inte lärt dem hur man gör, sa han till Expressen. En annan sak han grubblade över var vad som skulle hända med hans utbyggda och nyrenoverade 1800-talsgård i Hovås utanför Göteborg. Hans rädsla var att ingen av sönerna ville ta över gården och flytta dit. Nej, det är tveksamt. Två av dem bor redan i Stockholm. Det skulle vara om det blev ett sommarställe för barn och barnbarn. Det får väl de avgöra sen, sa han i somras.